Ja, ska vi börja då? Det vi ska prata om idag är intermediärkol och optimering, eller mellankol som man kallar det också. Vad det handlar om är ytterligare en representation av programmet man ska kompilera. Det är att vi har källkoden och sen blir det en tokenström och sen så gör Porsen kanske i alla fall syntaxträd och så dekorerar det, den semantiska fasen syntaxträd med diverse typer information. Och sen skulle man kunna jobba vidare med det där syntaxträdet, men man brukar då ha en alldeles speciell typ av kod som man lagrar programmet för. Mest egentligen för att optimeraren ska ha något bra format att jobba med. Ni vet att det går ju att jobba med syntaxträd. Det här trädet, vad blir resultatet? Ja, den här operationen kan vi ta bort för att det blir 2. Och den där kan vi ta bort för att det blir 2. Så att man kan göra en del optimeringar, man kan göra mycket optimeringar på trädet. Men det där trädet är ju ganska långt ifrån hur processorn jobbar. Processorn jobbar ju med enskilda värden i register och enskilda operationer. Och intermediärkod nu, i alla fall vissa typer, är då tänkt att mer liknar, det är inte maskininstruktioner, men det liknar maskininstruktionerna, den betydelsen att man jobbar med ja, kanske 2 värden som man gör någonting med och så blir det ett resultat. En annan anledning till att man kan vilja ha intermediärkod är att dela upp kompilatorn i en fronten och en backen. Om vi har scannen, parsen och den semantiska analysen. Och här borta så har vi optimering, kodgenerering och optimering av den färdiga målkoden. Så om man har ett mellanformat här, ja, då har vi en snygg uppdelning av kompilatorn i 2 delar. Den här delen, frontenden, som jobbar med källspråket. Och den här backenden som jobbar med målspråk, målprogrammet. Och i teorin i alla fall så skulle man kunna dela upp det här nu så att om jag har en färdig kompilator, låt oss säga PC, som genererar kod för en x86-processor, ja, så skulle jag kunna byta ut den här frontenden mot till exempel ett Java-fronten. Kan vara lite mer komplicerat som på riktigt. Det är en tanke. Och om vi går in och börjar titta på hur treadresskoden, hur intermediärkoden ser ut, så är treadresskod en variant som man kan. Treadresskod. Jo, tanken är den här då att man har till exempel den instruktionen. Ta 2 variabler, lägg ihop dem och lägg resultatet i en tredje. För om vi har en källkodssnutt med x plus y gånger z så här. Ja, vi gör ett träd av den, som vanligt. Och notera det inte samma här. Här är det ett uttryck. Här är det en tilldelning. Det finns ju processorer som har alla möjliga konstiga instruktioner. Till exempel att den kanske har någonting som gör det där. Men om vi tänker oss att processorn har enklare instruktioner och vi alternativt inte vill jobba med att hitta de här komplicerade instruktionerna. Så det här skulle man ju då få göra om till någonting i stil med att först har vi en temporär variabel. Kan vara i ett register. Kan vara att vi lägger det någonstans i minnet. Vi börjar med att göra i ungsätan. Och sen då så får vi göra resultatet. Låt oss säga att vi lägger i variabeln temp2 då. Som är x plus t.
5-1. Och om man tittar på trädet då, så blir det ju så effekten att varje inre nod i trädet genererar ett resultat som vi lägger i en variabel på det här viset. Där kom tempet och där kom temp 2. Så grundformatet för triadrets kor, det är ju det här att variabel 1 är variabel 2 och sen någon operation på en variabel 3. Att det heter triadrets kor, ja, det är för att det är tre stycken adresser någonstans i minnet som man jobbar. Men det här med register, på riktigt så kommer det att bli register som man lägger så mycket variabler som möjligt i. För processorregister är mycket snabbare än minnet. Och det är så här kodgenerators jobb att placera variabler i register. Men på treadresskodnivån så jobbar jag med variabler som då kan hamna lite var som helst. Okej. Vi kommer också ha lite varianter. Vi kommer ha till exempel om vi har unära operationer. Unärt virus eller något sånt. Så då är det bara två adresser. Så treadresskod betyder att det får plats tre adresser. Vi kommer att ha hopp och andra styrinstruktioner. Hoppa till adress 1 och då är det den där adressen som är adressen i den här treadressinstruktionen. Och vi kommer även att kunna ha villkorliga hopp av typ det här. Om variabel 1 förhåller sig till variabel 2 på något sätt, mindre än eller större, någon jämförelseoperator. I så fall ska vi hoppa till adress 3. Så där är också en treadressinstruktion. Varav två adresser är variabler och en är en plats i programmet som vi ska hoppa till. Exempel igen på källkod. Vi tar ett lite större exempel. A är lika med B gånger minus C plus B gånger minus C. Och hade vi jobbat med optimering av syntaxträdet eller kanske daggar, så hade vi kanske sett att den här biten och den där biten kanske skulle gå att optimera, men det är inte helt uppenbart utifrån den där koden. Vi gör ett träd och vi har till att börja med den här tilldelningen som vi gör som rotnoden i trädet. Och sen, det där är ju en term och det där en annan term, de ska plussas ihop. Så vi kommer att få plus där. Och sen så har vi gånger, b och unärt minus. Och sen har vi precis samma subträd här till höger. Så. Och gör vi nu treadresskod av det här, ja, då får vi göra som jag har sett förut. Att man börjar till exempel här. Att det där får bli temp 1, det där får bli temp 2 och än så länge gör vi ingen optimering, utan här får vi T3, T4, här får vi ut T5 som resultat av allt det här och så lägger vi T5 i variabeln A, det vill säga att treadresskod kommer att se ut så här. Någonting. T1, temporär 1, är alltså minus C, T2 är B gånger T1, T3 är lika med minus C igen, T4 är lika med B gånger T3. Samma uträkning egentligen, men med andra temporärvariablerna. Och sen plussar vi ihop till T5. Det blir alltså T2 plus T4. Och A då får T5 som resultat. Och vi ser ju som sagt
en del möjliga optimeringar som man kan göra. Inte minst den här att variabeln T5 skulle vi kunna skippa. Vi skulle kunna lägga resultatet direkt i åt. Sen när optimeraren börjar jobba med det här, vi ska titta mycket mer på hur optimeraren jobbar, men till exempel att den där och den där ser vi att det är samma operation. För C har inte ändrats däremellan. Och även när vi så småningom då kan till exempel byta ut T3. Ja, T3 behövs ju inte eftersom det är samma som T1. Så vi skulle kunna ta bort den där och använda T1. Och i så fall kan vi använda T1 där. Och då i nästa steg så kan vi se att den och den är samma beräkning. Och så kan optimeraren jobba vidare med det här. Men det ska vi titta på snart. Jag ska lägga till ett par typer av treadresskod här som vi kan lägga till. Dels en enkel kopiering, var 1 är lika med var 2. Men där hade jag inte skrivit upp att man kunde göra. Och sen kommer vi dessutom att behöva procedurerna upp. Call, proceduren, jag skriver procedur 1, det är ju en adress då som man ska hoppa till. Och antal parametrar som man skickar med. Och var får man de parametrarna ifrån? Jo, då har vi param som är instruktioner för parameter. Och var 1 kallar vi den då, så att vi någonstans lägger vi värdet från variabel 1 och tillsammans med de andra parametrar som behövs när vi sedan gör proceduranropet här. Då anger vi bara antalet parametrar. Om man jobbar med arrayer, ja, då behöver vi ha arrayindexering. Så vi kommer att ha en arrayindexeringsoperator som säger variabel 1 är lika med variabel 2 klammer variabel 3. Där vi då tänker oss att det här variabel 2 är en array och variabel 3 ger ett index i arrayen. Så att vi kan få ut ett värde ur en array. Och vi kommer dessutom att behöva göra tvärtom, det vill säga tilldelningen av en plats i en array. Sådär, att nu är det variabel 1 här som är en array, variabel 2 är ett index i arrayen och så tar vi värdet från variabel 3 och lägger i arrayen. Fortfarande 3 adresser. Och förutom arrayer så vill vi kanske jobba med pekare. Och då har vi variabel 1 där, följ pekaren som finns i variabel 2 till den jag pekar på, tar det värdet och lägger variabel 1. Och motsatsen, följ pekaren som finns i variabel 1 och där lägger vi värdet från variabel 2. Och sen för att få pekaren någonstans ifrån så har vi en adressoperator, så att om man skriver den med C-syntax på det här viset och så variabel 1. Ta variabel 2, ta adressen till den så att det blir en pekare och lägg i variabel 1. Och vi ska nu, när vi jobbar med exempel så ska vi ha, vi skippar pekarna men vi ska jobba med arrayer. Okej. Låt oss titta lite på hur man kan göra då när man genererar den här treadresskoden. Och än en gång så ska vi hålla på med semantiska regler. Man kan ju bygga ett träd på det här viset och sen traversera trädet, och när man hittar en inre nod så skapar man en temporär variabel. Men det där går ju att göra direkt när man
Porsche. Så man kan lägga in kodgenereringen som vi har sett några gånger direkt i grammatiken med hjälp av semantiska aktion eller semantiska regler. Och egentligen så är det ju inte så stor skillnad mellan att göra det, för att det blir samma operationer man gör. Men jag har hittat minus C här, ja, då ska jag generera kod. Och om jag då gör det när jag traverserar trädet som jag har byggt, eller om jag gör det direkt i parsen, egentligen så är det ju samma sak man gör. Jag hittar minus C och så ska jag göra något jag har hittat. Men låt oss titta då på hur man kan göra semantiska regler för att skapa 3D-skåp. Det här är alltså mellankodsgenerator. Och när man tittar på de logiska faserna i kompilatorn så ska vi då först parsa och sen ska vi göra semantisk analys och sen kommer mellankodsgenerering. Nu gör vi det direkt i parsningssteget här. Men det är egentligen inget konstigt, för att till exempel man blandar ju ofta faserna lite grann i kompilatorn på riktigt. Och till exempel det här med att scannern ska köras först och sen parsen. Vi har ju sett att parsen anropar scannen när den behöver nästa token. Och då är det ju logiskt sett två faser, men de är ju hopblandade egentligen. Så låt oss tänka så här. Vi har ett, bara som ett exempel, ett parsträ här. Till exempel att vi har den här regeln som säger att ett uttryck kan vara ett uttryck, expression, plus att vi hakar på en term på slutet. Och sen då så finns det saker under här. Vi behöver dels ha ett attribut. Ni kommer ihåg att vi har attribut på trädet. Vi behöver dels ha ett attribut för adressen, det vill säga variabeln som vi lägger resultatet i. Ni kommer ju ihåg de här temp 1 och temp 2. Att varje inre nod i trädet kommer att ha en variabel där resultatet från subträdet ligger. Och så ska vi ha en kod, ett attribut kod som är själva 3-adresskoden. Och om vi gör som vanligt att vi har en liten tabell här. Vi har en produktion och vi har en semantisk regel. Så om vi har den här samma som vi hade där borta. Ett uttryck kan vara att vi redan har ett uttryck som jag kallar expression 1 då för att skilja dem åt. Och så hakar vi på plus en term på det här viset. Ja, om vi får ut adressen som är resultatvariabeln och sen programkoden. Så vad är det vi ska göra? Jo, först så ska vi ju ha all den här programkoden som är här. För det är ju den som behövs för att köras, för att räkna ut vad värdet blir. Vi har all programkoden här. Den ska också köras. Och resultatet av dessa två kodklumpar blir att de lägger resultatet från sina körningar i två variabler. Och det vi ska göra här är att vi ska skapa en ny variabel. Och koden för att göra hela det här trädet, ja, det är ju först all den här koden, sen all den där koden och sen bara en instruktion för att addera ihop värden. Så till att börja med så behöver vi en variabel. Jag skriver adress är lika med make new temp. Vi tänker oss att jag har en funktion för att få variabel temp 75 eller vad nu. En tidigare oanvänd temporär variabel kan tänkas heta. Och sen gör vi precis det vi sa, att koden för hela uttrycket
Expression på kår är vänstra subträdets kår. För ett av, nu har jag, hittar jag på en konkateneringsoperator här som är, man använder en datamås ibland. Att det är ju samma som L-operatorn i C. Jag konkatenerar ihop koden från expression 1 och från termen. Och så behöver jag själva plusoperatorn. Och var det så att adressen var T3 och adressen där var T17, och då ska ju instruktionen vi gör, dels ska vi hitta på en ny variabel, låt oss säga att den kommer heta T18 då, som är den första ovanliga tanken oss. Koden blir ju först den koden, sen den koden, och sen att T18 ska få värdet av T3 plus T17. Så vi får hitta på någon syntax här borta då för att göra en instruktion. Instruktion skriver jag, och då var det alltså att expr.adress. Ja, jag ser att jag har aldrig lagt in den i den, så att vi jobbar här. Här beskriver jag expr.adress är lika med adress. Så att resultatvariablerna som heter adress då för hela uttrycket, hela trädet, läggs in här. Och så var det då att resultatet här ska bli expert1.adress plus term.adress. Så. Ja, hänger ni med på det? Vi får, när vi har hittat en addition, så är det ett uttryck plus en term. Och det vi ska göra är att vi ska skapa en ny variabel och lägga resultatet i. Och sen tar vi all koden för uttrycket exp1, all koden för termen. Och lägger dessutom till den här sista instruktionen som adderar ihop dem och lägger resultatet här i den variabeln här. Okej. Vi kan ju ta en while-loop också. Om vi i grammatiken säger att vi har satser, och hur kan satser se ut? Jo, det kan börja med att det står while. Och så kan vi, som man har i många språk, ha ett villkor, alltså ett uttryck inom klamrar. Och sen har vi kroppen på loopen som är en sats den också. Den får heta sats 1 och så att vi skiljer den från den här satsen här. Vad är det vi ska göra då? Ni kommer ihåg när vi gjorde kod till en stackmaskin. Att while-loopen är ju, vi behöver en label här uppe. Label 1. Så behöver vi koden för att räkna ut uttrycket. Alltså villkorsuttrycket. Sen behöver vi ett villkorligt hopp. Är det sant eller falskt? Om villkoret är falskt, ja, då ska vi hoppa ut till efter. Låt oss kalla den label 2 som ligger efteråt. Och så behöver vi kroppen här, alltså sats 1. Plus att vi behöver hoppa tillbaka till början av loopen för att köra villkoret en gång till. Och hur ser det här ut då? Ja, ungefär som när vi gjorde kod för stackmaskinen, så måste vi skapa två stycken labelar.
låt mig då införa variabeln before. Make new label. Jag anropar funktionen make new label som ger oss en tidigare oanvänd label. Samma sak med after. Make new label. Så. Och koden nu kommer ju vara först den här labeln här, sen all koden för villkoret som precis som vanligt ger en adress ut här och som vi kan använda när vi kollar villkoret. Och sen har vi kroppen, vi har hoppinstruktionen och vi har sista labeln där. Så att koden för hela satsen. Sats.kod kommer att vara först labelinstruktionen. Så jag skriver instruktion och det är ändå, det här är bara påhittad syntax för hur man skulle kunna skapa instruktionen. Label before. Och så ska vi ha all koden för villkoret. Och det är ju expert.kod som räknar ut dem. Sen kommer hoppinstruktionen. Och ni kommer ihåg hur de såg ut i deras kod. Det var ju if och sen någonting, en operation, någonting annat. I så fall hoppa till en tredje adress. Och låt oss säga if. Och var får vi resultatet av expression? Jo, det ligger ju i expert.adress. Och om det där är falskt, go to, och vad hette labeln? Jo, den hette ju after, go to after. Så att, igen då med denna påhittade syntax, så genererar jag ett villkorligt hopp. Att om resultatet av villkoret här, expert, om det är falskt, så ska jag hoppa till after-labeln här. Sen behöver vi loopkroppen och det är ju sats 1 här borta. Och hur får man koden från den? Jo, det är ju sats 1.kod. Och så behöver vi det ovillkorliga hoppet tillbaka till början. Så använder jag instruktion igen då, som är min påhittade syntax för att skapa instruktionen. Go to before. Och den allra sista instruktionen med den sista label-instruktionen. Och egentligen labels är ju inte instruktioner utan det är platser i programmet. Men jag tänker mig att det att jag skriver det som en instruktion. Så, då har jag genererat all koden för while-loopen här. En label, villkoret i loopen, kolla om det är falskt, loopkroppen och sen ett hopp och en label till. Varför kollar vi expression på det? Jo, här får vi ju ut två saker. Vi får ut attributet kod, vi får ut attributet adress. Och kod var ju programkoden för att räkna ut det. Och villkoret var, eller fel, adressen var namnet på den variabel där resultatet hamnar. Till exempel temp 19 eller vad det kan heta för någonting. Så att om vi ska veta vad resultatet blev av villkoret så får vi titta i expression.adress. För att där ligger ju resultatet av det. När vi hade en stackmaskin, då låg det på stacken. Så då behövde vi inte bry oss om några variabler, allt låg på stacken. Men här såg vi variabler istället. Okej. Okay.
Vi ska se sen exempel på det här, då kan det bli lite klarare. Men jag ska säga en grej först, och det är att när vi har jobbat med treadresskår här hittills, så har jag skrivit den på tavlan som text. Och när man lagrar treadresskoden internt i kompilatorn, så är det inte som text på det här viset. För att om det här var text, ja, då skulle man ju nästa steg få börja om med att köra scannen för att dela in i tokens. Man skulle behöva köra åtminstone en enkel parser som parsar de här uttrycken. Och det vill man ju förstås inte göra. För då kommer ju tillbaka till början av kompilatorn igen på något dumt sätt. Så att man har någon form av internformat. Till exempel kan det vara det som kallas kvadrupler. Och kvadrupler har ju med 4 att göra. Och vad är det som är 4 då? Jo, det är dels de 3 adresserna. Adress 1, adress 2, adress 3. Och sen en operation här, en operationskod av slag. Till exempel kan vi ha en operationskod för den här typen av plus. Att vi skriver 10-18, 10-3 och 10-17. Att det här betyder då att det här är den instruktionen. Fast det här är kanske en array av strukter. Och det här är ett heltal 47 som betyder att här ska vi addera saker. Och vi kan ha if EQ. Om vi har att temp 19 är lika med false. I så fall ska vi hoppa till label 2. Ja, då är det här operationen om T19 är lika med false, i så fall go to 2. Så att om det är en av strukta, ja, då behöver man inte köra någon scanner och parser igen. Okej, representation av 3-adresskod så att det blir lätt att jobba med sen. Nu har vi sett lite grunder här för 3-adresskoden, och då ska vi gå över och börja prata optimering. Och vad är då optimering för någonting? Är det att göra programmet optimalt? Så att det är absolut så bra som det någonsin går att göra? Nej, det är det inte. Utan vad det handlar om är att göra programmet bättre, i betydelsen att det går fortare. Alternativt att man gör det bättre i betydelsen att det blir mindre, alltså mindre målkod, färre bytes. Ofta betyder det samma sak det där. Att har jag en liten kodsnutt denna lilla fåniga kodslut. Ja, uppenbarligen den här instruktionen gör ju ingenting, så den kan jag ta bort helt och hållet. Och då blir programmet både snabbare och mindre. Men det finns fall, ska vi se sen, till exempel looputrullning, där programmet blir större men snabbare. Och det finns motsatsen också, att man kan göra programmet mindre men långsammare. Och i en del kompilatorer, jag har sett ADA-kompilatorer till exempel, när det var populärt med ADA, därför man anger då, vad ska vi optimera för? Ska vi optimera för storlek eller ska vi optimera för hastighet? Och jag tror GCC har någon som flaggar man kan ange också för hastighet eller snabbhet, hastighet eller storlek. Har man ett embedded system med väldigt litet minne, så kan det vara intressant att optimera för storlek. Men som sagt, optimering gör programmet optimalare, men kanske inte optimalt. Och en grej till jag ska säga, att den optimering som vi pratar om nu, det är maskinoberoende optimering. Att nu suddar jag ut den här meningslösa instruktionen. Förmodligen är det så att alla processorer i världen kommer att få ett snabbare och mindre program om man tar bort den där onödiga instruktionen.
Sen finns det maskinberoende optimering som har att göra med, ja, då är man nere på nivån maskininstruktioner och register. Och gör optimeringar som är specifika för den processormodellen. Men så långt har inte kommit än. Jag skriver och eller mindre för att som det vanligaste är då att det både blir snabbare och mindre, men ibland så får man välja en av dem. Nu kommer vi huvudsakligen att prata om optimering som kompilatorn gör åt oss. Kör man GCC så kan man ge flaggan stora O. Lilla O talar om vad utmatningsfilen ska heta, men stora O betyder optimering. Och där kan man ange nivåer här. 1, 2 eller om jag inte minns helt fel så kan man skriva 3 också. Så gör mer och mer optimering. Ja, varför skulle man någonsin inte vilja ha optimering? Varför finns den där flaggan överhuvudtaget? Kan det ändra vad man har skrivit? Liksom? Kanske lite då. När man programmerar i C åtminstone så där har vi ofta odefinierat beteende. Man gör saker som till exempel tar värdet av en variabel utan att ha satt den förut. Det är inte förbjudet att göra så i C även om det för det mesta är dumt. Och vilka instruktioner man har gjort precis innan kan ju då påverka vilket värde som finns i variabeln. Så en anledning till att man inte vill optimera det är vid felsökning för att försöka hitta fel. Där programmet beter sig olika beroende på om man har gjort optimeringar eller inte. Sen tar det ju förstås lite tid också att optimera. Under utvecklingsprocessen så vill man kanske spara några bråkdelar av en sekund i varje kompilering för att slippa vänta på optimering. Nu brukar det inte ta så lång tid, men det skulle kunna göra. Men det där är vad kompilatorn gör. Låt oss prata lite om handoptimering. Och vad menar jag med handoptimering? Jo, där menar jag att programmeraren sitter och ändrar i sitt program för att det ska gå snabbare. Och varför skulle man vilja göra det när kompilatorn kan göra? Ja, för det mesta så vill man förstås att kompilatorn ska göra det åt den. Har jag, låt oss säga, en loop, här har jag en liten loop i mitt C-program. Får i lika med 0 så länge som i är mindre än, låt oss säga, 1 och sen i varje varv så ska jag öka i med 1 och i varje varv så ska jag anropa funktionen f med array-element i. Okej? Okay. Den lilla kodsnutten. Och så sätter jag mig och tänker att ja, det här skulle ju kanske gå fortare om istället för att vi har rejen a här och så har vi index i och så håller vi på och räknar upp i och jämför med en. Den måste ju hitta adresser här. Så låt oss göra så här istället. Vi sätter en pekare som pekar på första elementet. Och så gör jag en annan pekare som får heta after som pekar precis efter den rejen på det första elementet som inte finns. Och så istället för att stega fram i som man då måste lägga till rejens början i varje varv så stegar jag fram pekaren. Och så gör jag om det här till p är lika med en pekare till första elementet. After blir en pekare till element Niklas som är då det första elementet efter och sen gör jag en while loop som ser ut så här att så länge som pekaren p är mindre än after så anropar jag funktionen med stjärna p och sen stegar jag fram p så
gör jag omgår. Nu har jag handoptimerat. Och i alla fall förr i världen så fanns det kompilatorer där det här gick snabbare. Och vi kan ju anta att det faktiskt går fortare. Är det där bra? Har jag lagt ner min tid på någonting vettigt på att göra den optimeringen? Om vi antar att det faktiskt går fortare. Vad säger du? Nyster. Det är ett mycket krångligare program. Här ser man ju direkt att jag går igenom med A här. Här så måste jag börja lösa, liksom, vad är det här? Det är mycket större chans att göra fel någonstans. För att det är så pass mycket krångligare. Och det ger förmodligen en väldigt liten förbättring i prestanda. Det här funktionsanropet här kommer att ta väldigt mycket tid och jämförelsevis med de här operationerna här. För funktionsanrop är jobbiga saker, liksom det ska jobbas med stacker och sånt. Så förmodligen så är det en ganska meningslös optimering. Hade jag sagt åt kompilatorn optimera så är det inte alls omöjligt att kompilatorn gör ett mycket bättre jobb. Det kan till och med vara så att kompilatorn, när den ser det här, så inser att ja, men det här är en vanlig loop över en array. Då kan jag använda de här smarta optimeringarna. Den här koden kanske den kanske inte har någon färdig mall för vad det här är för någonting. Och kanske därför gör ett sämre jobb när den optimerar det här. Så att den här typen av handoptimering, att sitta och optimera en loop på det här viset, det är väldigt sällan en bra sak att göra. Har man någon nytta av handoptimering? Att som programmerare göra sitt program snabbare på andra sätt än att ge flaggan O3-8 till kompilatorn. Vad säger ni? Ja, men om man har höga krav liksom. Ja, det händer ju ibland att man kör O3 här och så går det i alla fall inte tillräckligt fort. Men är det då den typen av handoptimering man ska göra? Eller finns det något bättre sätt? Mer algoritmiskt. Ja, precis. Det är det jag tänker på. Algoritmer och datastrukturer. Det är ju där som man kan få de där verkligt stora förbättringarna. Och efter rasten ska vi göra lite mer saker. Men om man tänker... byter jag från en länkad lista som jag går igenom en massa gånger till en hashtabell, då kan man ju få de här förbättringarna från körtider på år till sekunder. Så det är ju där som man ska göra optimering. Datastruktur och algoritmer, inte sånt här småfifflande. Och sen ska vi prata lite mer optimering och handoptimering, men det gör vi efter rasten. Okay.